Tittarna rasar efter händelsen mellan Ulf Kristersson och Jenny Alvesjö. Ulf Kristersson gästade under söndagen TV4-studion. Men det är en viss detalj som får tittarna att se rött. TV4:s populära Nyhetsmorgon är det direktsända morgonprogrammet som sänds varje dag året om. Programledarna turas om att leda morgonshowen, men under söndagarna brukar det vara Jenny Alvesjö som styr skutan. Under denna söndag intervjuade Jenny bland annat statsministern Ulf Kristersson. Denna intervju har hon nu fått starkt kritik för, då tittarna menar att hon inte var opartisk. Intervjun med Ulf Kristersson i Nyhetsmorgon upprör. TV4 har presenterat dagens intervju med statsministern som statsministern om de skarpa kraven på svenskt medborgarskap på deras Instagram. På deras sajt skriver de så här om intervjun. Dagens regler gör det alldeles för lätt att bli svensk medborgare, och det finns invandrare som inte vill fullgöra sina skyldigheter mot Sverige, det. Ett säger statsminister Ulf Kristersson, M, i Nyhetsmorgon. Sverige har haft väldigt låga krav under lång tid för att bli medborgare. Tittarna rasar, kallar henne oproffsig. Det är under detta samtal som tittarna menar på att Jenny ska ha uttryckt sina egna åsikter och varit opartisk. Till Instagram-inlägget väller det in kritiska kommentarer mot Jenny. De skriver bland annat. Se många kommentarer om intervjun med Ulf. I detta fallet så spelar det ingen roll hur eller vad Jenny säger, hon kommer ändå att få massor av negativa kommentarer. Intervjun med statsministern var riktigt pinsam, kunde knappt lyssna, han svarade sakligt och med fakta som de flesta håller med om, oavsett vilket land man bor i. Blir inget mer tittade på Jenny i Nyhetsmorgon framöver. Otroligt dålig intervju med Kristersson där hennes egna åsikter lyser starkare än solen. Oprofessionellt att medvetet vilja vinkla saker fel. Instämmer helt med tidigare kommentarer. Så som jag förstod på Jenny så tycker hon att det är valfritt att stå upp för sitt medborgarskap och att det ska inte vara ett krav att vi alla ska försvara vårt land. Undrar hur Jenny tycker vi ska göra. Punkt. Otroligt oprofessionellt av henne. Jenny har verkligen en dålig dag. Intervjun med statsministern var pinsam. Jag påstår inte att jag håller med honom, men som journalist, intervjuare ska man väl ändå vara opartisk och inte blanda in sina egna privata åsikter. Punkt. Och dessutom, kan du någon gång ha en annan kock än Erik? Det är så oerhört tjatigt och ena.